Hej och välkommen till den här guidade meditationen som idag ska ta dig ner och in i din inre trädgård där du ska få möta din guide. Börja med att sätta dig eller lägg dig bekvämt, så att du känner dig fullständigt avslappnad. Börja med nu att ta 3 stycken djupa andetag in genom näsan, hela vägen ner i magen. Och andas ut genom munnen. Slappna av i käken. Andas in. Pressa luften ut långsamt från magen. Och ut genom munnen. Sista gången andas in. Och ut, sakta, slappna av. Om det känns skönt för dig så kan du välja att fortsätta att andas in genom näsan och ut genom munnen tills du känner dig helt avslappnad. Känner du dig redan helt avslappnad i hela din kropp? Så sjunk ner nu djupare och djupare ner. Fokusera nu på dina fötter och visualisera att det växer rötter från dina fötter ner i moder jord. Se till att de förgrenas och blir tjockare och tjockare. Desto mer de förgrenas och tränger sig ner längre och längre ner. Du kanske känner att dina fötter dras ner mot marken. Desto längre dina rötter kommer ner. Se för ditt inre att de blir starkare och tjockare hela tiden och tränger sig ner längre och längre ner tills de nu möter moder jords kristallkärna. Låt dina rötter klamra sig fast stadigt i hennes kärna. Be nu för ditt inre att hon sänder dig sin kraftfullaste, ljusaste, mest klaraste, läkande energi till dig. Kanske ser du en färg som hon sänder till dig. Tränger in i dina rötter. Följ färgen hela vägen upp genom dina rötter nu. Hela
hela vägen upp. Upp nu, in genom dina fötter, dina ben, hela vägen upp till ditt hjärta. Fyll ditt hjärta nu med Moder Jords energi. Se för ditt inre hur hon fyller på mer och mer. Fyll hela ditt hjärta. Känn i ditt hjärta hur det fylls ännu mer energi. Kanske ser du den här färgen som fyller dig. Låt henne fortsätta att fylla ditt hjärta medan du nu fokuserar ovanför din hjässa. Visualisera nu en stor lotusblomma lite ovanför din hjässa. Se hur denna blomma öppnar sig vackert, slår ut. En bit upp ser du nu hur universum öppnar sig. Be nu universum för ditt inre att sända dig den mest klaraste, ljusaste, läkande, den högsta medvetenhet och energi till dig. Se en stråle komma uppifrån, rakt ner genom din lotusblomma, in genom hjässan, ner hela vägen till ditt hjärta. Fyll ditt hjärta med universums energi. Kanske kan du se en färg också här. Låt färgerna från Moder Jord och universum blanda sig i ditt hjärta nu. Se hur ditt hjärta fylls mer och mer. Se hur färgerna blandas. Lägg nu till en tacksamhetskänsla i ditt hjärta. Känn tacksamheten. Har du svårt för att hitta en tacksamhetskänsla, så tänk på någonting som du är väldigt tacksam för och lägg till den känslan i ditt hjärta nu. Låt nu denna tacksamhet och de här kraftfulla energierna från Moder Jord och universum
tillsammans nu sprida sig i hela din kropp. Omfamna varje cell, varje muskel, ditt skelett, överallt. Låt färgerna sprida sig ut i dina armar, upp i ditt huvud, i ditt bröst, ner i magen, ner i benen, ut i fötterna och tårna. Omfamna dig överallt. Har du ont någonstans eller vill lägga lite extra energi på någon kroppsdel, så fokusera din tanke på att sända energin just precis där. Annars låter du energin flöda i hela din kropp. Och känna tacksamheten i varenda cell. När du har fyllt hela din kropp med läkande energi från Moder Jord och universum, så se till nu att visualisera en ljusbubbla som du pressar ut från din kropp. Ut genom huden och bildar nu en ljusbubbla runt omkring hela dig. Pressa ut energin från kroppen ut genom huden. Se nu att du är omfamnad av denna ljusbubbla. Nu kommer jag att räkna dig ner från 10 till 1. Och för varje siffra så kommer du att gå ner för en trappa med 10 steg. För varje trappsteg kommer du att känna dig mer avslappnad och komma djupare och djupare ner in i ditt inre. Så slappna av. 10. Sjunk ner. 9. Kom djupare och djupare ner. 8. 7. Se varje trappsteg. 6. Slappna av. 5. Kom djupare. Djupare ner. 4. Släpp allt. 3.
står nu på det sista trappsteget och tittar ner på en stig som du nu har framför dig. Den här stigen kommer leda dig nu till din inre trädgård. Gå ner på stigen nu. Och lägg märke till hur denna stig ser ut. Kom nu in till din trädgård. Se dig omkring. Och lägg märke till hur det ser ut här. Finns det träd? Buskar, blommor, finns det några djur? Vilket väder är det? Vilken årstid är det? Titta upp. Titta omkring dig. Ta en stund för dig själv och gå runt i den här trädgården som är bara din. Se hur det ser ut. Kanske känner du dofter. Kanske hör du ljud. Finn nu en mysig, harmonisk plats någonstans i din inre trädgård. På denna plats finns det en bänk. En filt. Någonting som du kan sitta på och känna dig bekväm och avslappnad. Där ska du nu få möta din guide. Gå bort till denna plats och sätt dig. Din guide väntar på dig. Sätt dig och se din guide framför dig nu. Se hur din guide ser ut. Var inte dömande, utan ta in det du ser. Be nu din guide komma närmare dig. Lägg märke till hur det känns i din kropp när din guide närmar sig dig nu.
Be nu guiden att ta lite avstånd från dig. Lägg märke till nu hur du känns i din kropp. Låt din guide nu backa ännu längre. Och nu riktigt långt borta. Och lägg märke till hur det känns i din kropp. Be nu guiden komma nära igen. Ända in till dig. Och känn nu igen hur det känns. Nu kommer din guide att ta fram en symbol för dig. Var öppen. Se vad din guide visar dig nu. Ett föremål. Titta på föremålet. Nu går du in i föremålet. Bli föremålet. Hur känns det i din kropp när du blir föremål? Vad vill föremålet säga dig? Hur känner du dig nu? Jättebra. Gå nu ut ur föremålet. Och fråga din guide. Om han eller hon vill säga dig något extra. Någonting som du behöver tänka på lite extra just nu. Utifrån den situation du befinner dig i ditt liv. Tacka din guide nu och ta farväl för den här gången. Nu ska du gå tillbaka till stigen. Följ stigen fram till trappan. Jag kommer räkna dig upp nu från 1 till 10. För varje siffra tar du trappsteg upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 10. Kom tillbaka här och nu. Sträck på dig. Känn din kropp. Ta ett andetag in genom näsan och ut genom munnen. Om du vill nu så kan du skriva ner allt du sett, vad din guide berättade för dig, symbolen som din guide visade dig. Känslan som du fick när du var föremålet och känslan du fick när guiden var nära och när den var långt ifrån. Skriv ner allt det här. Var ditt möte med din guide idag, och jag tackar för denna meditation.